Divina. Amen, Herre Jesus. Och Herre, just nu ska du hålla din hand över magen. På ett speciellt sätt, Herre. Låt honom förkänna din beröring, Herre. Låt honom förkänna ditt tilltal, Herre. Tack Jesus för det du gör just nu. Tack för det du vill säga till oss idag, Herre. Amen. Vad ska jag säga? En välkomna till ett nytt år till och med. Det gamla är förbi. Det har hänt en massa grejer säkert som bara var bra och dåliga. Men det är förbi. Ett nytt år. Nya blad vi kan skriva på vad som helst. Men livet är inte alltid lätt. Man har Gud med sig. Man säger att man litar på honom, men ändå så händer det saker i våra liv som kan få oss ibland att tappa modet. Jag vet inte hur många av er som har fått en bild av Gud, en bild från Gud av någon annan. Och det är alltid en jättefin bild. Du ska bli det här, och du ska göra det här, och du ska göra det här. Det är alltid en fin bild. Det har jag gått och tänkt på hela dagen, och jag har gått och tänkt hela tiden, hur ska jag snacka om detta? Om den här fina bilden vi får av Gud. Och den här lilla tösen där bak tog fram en pussel. Och jag bara, klick sa det. Klick sa det. När jag var 15-16 år så var det många människor i min mammas omkrets som sa, Mario, du kommer bli pastor en gång i framtiden. Och jag skrattade. Kompis, jag skrattade åt dem. Vad gjorde jag? 15-åringen bild, pastor. Jag kommer stå framför en massa människor. Och, fattar du vilken bild jag gjorde? Den var så vacker. Den var så vacker. Detta var ungefär när jag var 15-16 år. Idag är jag 25, som det syns. Så det var inte många år sedan. Idag är jag 60 år. Och den här bilden jag gjorde då har inte blivit den bilden än. Varför? När du går och köper en pussel så tittar du efter bilden, eller hur? Man öppnar inte den och kollar liksom hur ser det ut, ser det jobbigt ut eller vad är det? Nej, man tittar på bilden, den köper jag. Det var jag gjorde med den bilden jag fick när jag var 15. Jag köpte den. Men så plötsligt öppnade den. Och det var inte 20 bitar. Det var inte 100 bitar. Det var säkert 1000 bitar. De var så små. Så jag tänkte, vad är detta för något? Och för att den här bilden ska bli fullständig så måste varje pusselbit passa med den andra. Jag kan ta ner dem, hämta en hammare, lite silvertejp, så kan jag fixa det. Men var det så Gud ville ha det? Jag har fixat mitt liv så. Många gånger. Men hammare, lite silvertejp, det håller. Ja, det är bra. Men det ser inte ut som bilden. Det betyder, i mitt liv idag, det betyder att jag kommer att gå igenom saker och ting som är jobbiga, som är svåra. Men när vi fixar det här pusselbiten, fattar ni vilken bild ni kommer på? Den bilden som han har satt i era huvud. Men som sagt var, det går inte på 5 sekunder. Ibland kan vi gå runt och känna oss som det är ju intressanta, obetydliga. Folk snackar om oss. Folk pekar på oss. Han, hon är konstiga. Kompis, jag har blivit kallad allt möjligt. Allt möjligt. Till och med invandrare, kan du tänka dig det? Kan du tänka dig det? Till och med invandrare, jag fattar inte det själv. Jag är skåning, inte invandrare. Har allt det folk har sagt till mig, stört mig, skadat mig, gjort mig ledsen? Ja, det har det. Det har det. Varför? För jag har tillåtit det. Jag har tillåtit det.
Jag har känt mig som ingenting. Vem är du? Men jag har tillåtit. För det är inte så han ser på mig eller på dig. Det är inte så han ser på oss. Han ser den här bilden. Han köpte den här bilden på Ekohallen 29,95. Extra pris mellan dagsrea. Men han tyckte den var så snyggt. Så den ska han ha. Den ska hon ha. Som varje bra förälder så kan han hjälpa mig då och då. Och säga till mig, nej, den här passar där. Men han bygger inte den till mig. Han hjälper mig då och då. Det är vår uppgift att bygga upp den. Det är vår uppgift. Jag tänker på Petrus. Jag tror de flesta har vet vem Petrus var. Eller till och med ska säga är. En fiskare. Bland de första som Jesus hämtar, om inte de första till och med. En vanlig fiskare. Han gick igenom en massa grejer till att kunna komma dit han skulle. Och vi läser i Apostlagärningar. När han kommer fram till den lame mannen. Det finns ingen namn. Det var mannen. Brorsan. Som de flesta ungdomar säger då. Brorsan. Brorsan satt där. Ingen brydde sig om honom. Kan du tänka på många som har gått förbi honom och nästan trampat på honom. För där är vi vana att se honom. Precis som vi ser alla de här som sitter utanför Ica någonstans och tiger. Ibland går vi till och med förbi dem. För vi är vana att de är där. Ingen brydde sig om honom. Petrus var tvungen att bygga sin pussel för att den mannen skulle bli något. Vi har inget namn på honom. Men han, han stod där uppe mot alla de här stugan som hade sett ner till honom en gång i tiden och sa, de fixade det. Petrus i för sig visste att inte han hade fixat det. Men han kunde bli använd. För han hade fattat att jag måste fixa mina pusselbitar. Han är inte mycket bättre än någon av oss. Han förnekade Jesus 3 gånger. Jag har också förnekat honom. Han har vänt ryggen. Det har jag också gjort. Han sprang. Det har jag också gjort. Men så upptäckte han, jag måste bygga min pussel. Den som du har här inne. Jag brukar säga väldigt ofta att vi oftast ber om att den 2024 ska bli kanon, välsignad och allt detta. Jag vill bara säga till dig att det kommer att bli jobbiga år också. Men idag hoppas jag att du vet att du inte är ensam. Det finns en som kommer att säga till dig, där ska inte den biten vara. Det finns en som kommer att säga, nej Mario, inte med en hammare. 2024 kanske blir jobbigt, men idag så vet du, jag är inte ensam. Petrus, jag nämnde vissa saker han sa, eller han inte gjorde eller gjorde. Och ändå så stod han där framför den här mannen och sa till honom, mannen, jag har inga pengar. Jag har ingen cash. Det var inte det han sa i för sig. Han sa, jag har inget guld, inget silver. Men det jag har, ger jag dig. Vad hade han? Han hade på sitt sätt kommit på att jag måste fixa min pussel. Och när han kom på det, då fanns en kraft som var inom honom. Som möjliggjorde det han gjorde. Det han sa efteråt framför domarna. Men som jag sa, mina vänner, han förnekade mannen vi följer. Framför honom. Men han kom på vad det handlar om. Det handlar inte om att liv ska bli lättare. Det handlar inte om att jag ska glida på en räckmacka som det heter.
Det handlar om att jag ska ha tillit till vad du har sagt till mig. Att jag ska lita på dig. Att det kvittar vad jag går igenom. Så kommer du att fixa det. Då kommer du att fixa det. Är det jobbigt? Ja. Vi är ju såna. Jag vill ha bevis. Jag har bett så länge och ingenting händer. Jag har bett om det och jag har bett om det och jag har bett om det och ingenting händer. Jag börjar tveka på dig snart. Nu börjar vi bli Petrus. Vi förnekar honom. Vi vänder ryggen. Men kolla vad Petrus gjorde när han fattade att jag måste lägga ihop min pussel på rätt sätt. Det är vad vi måste göra med våra liv. Och vad menar jag med pussel? Din liv med han. Det är det det handlar om. Inget annat. Du går och lever ditt liv varje dag så som du vill, så som du måste, så som du ska. Vi ska jobba, vi ska betala skatt, vi ska betala det, vi ska göra det, vi ska fixa det. Amen! Amen! Jag förstår att du kommer hem och är trött. Det är mörkt, det är tråkigt, det är kallt. Nej, pallar ingenting. Och där är en av våra pusselbitar som vi måste sätta dit. När jag inte pallar någonting, det är då jag ska lyfta upp mina händer. När jag inte orkar längre, det är jag ska lyfta mina händer. När jag tycker att nu orkar jag inte, det spelar ingen roll vad jag gör. Mario, lyft dina händer. Vet du vad jag gör när jag inte orkar lyfta mina händer? Då ringer jag till bröder och systrar så att de orkar lyfta dem till mig. På 3 månader sedan, nej inte ens det, 2 månader sedan. Detta spelas in så jag kommer bli slaktad, men det gör ingenting. Ni ska förstå vad jag menar. På 2 månader sedan sökte jag ner till Malmö, för min dotter försökte begå självmord. Jag var ner i Malmö i 3 veckor, under 3 veckor, så sur jag var på han. Jag kom tillbaka, och så kom jag på mig att, sorry, du fixar det igen. Hon lever fortfarande. Han fixar det. I lördagskväll. Fredagsnatt någon gång, lördag morgon, vid 4. Får jag meddelande. Det jag berättar för er nu är inte för att ni ska tycka synd om mig på något sätt, jag ber er. Det är för att ni ska förstå vem är det som är med oss. Då får jag meddelande att min son, som är över 30 år, ligger på sjukhuset. Overdos. Jag orkar inte mer. Jag pallar inte mer. Det var min första tanke. Jag pallar inte. Jag orkar inte. Jag orkar inte lyfta händerna och säga tack. Jag lyfte upp telefonen istället. Och ringde till någon som kan lyfta upp händerna för mig. Min son har kommit ut från sjukhuset. Det första tanken jag får som far, nej, nu åker jag dit. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Utlänning, gör dit och vända upp och ner på nu räcker det. Det gör jag inte. Ska jag inte bry mig om honom? Ja, det kanske jag borde, tycker många. Vi går tillbaka till Petrus. Det var nog många som sa att du borde bry dig om Jesus nu. Han förnekade honom. Fattar ni vad jag menar, hur lika vi är? Våra karaktärer i Bibeln. Min son är hemma, min dotter är hemma. De lever fortfarande. Tack vare vem? Han igen. Han. Det finns ingen annan. Det är därför jag säger, våra liv kommer inte bli... En glid på en räckmacka som det heter. Det kommer komma grejer. Men han har också lovat oss. Att så länge du litar på mig så är jag med dig. Eller hur? Jag kan sträcka mig ännu längre. Att till och med du inte litar på honom. Som jag gjorde under 3 veckor i Malmö. Så var han med mig.
Det kvittar hur mycket du springer, det kvittar hur mycket du vänder dig om, det kvittar hur mycket gånger du förnekar honom. Han kommer aldrig att lämna dig, för han har gett dig en bil, du har en pussel du ska bygga och han ska hjälpa dig att bygga det. Så enkelt är det, det är hans löfte. Det är hans löfte. Vi har våra dagar. Vi vill gråta, vi vill skrika, vi vill slåss, jag vet inte vad ni vill. Men vi har våra dagar. Men han har gett oss en pussel. Han har gett oss en pussel. Ska du bygga den eller ska du lägga den i hyllan? Det är upp till dig. Amen. Amen. Så. Jag läste en liten söt historia om ett barn. Vi har lite barn här idag. Som jag tänkte jag skulle läsa från idag. Lite tänkvärda ord. En nervös liten kille skulle på söndagsskolsavslutningen läsa orden: Jesus är vägen, sanningen och livet. Istället blev det: Jesus är sannoliken i vägen hela livet. Det var lite gulligt. Och det är faktiskt tänkvärt. För Jesus kommer man inte förbi. Någon annan har sagt: Jesus är vägen till sanningen om livet. Det är lite tänkvärt. Ja, och sen tänkte jag läsa från en bok som heter Daglig kraft, och för er som inte har varit här innan så handlar den här boken om att på 1930-talet i England så var det ett par kvinnor som satte sig ner med ett blankt blad varje dag och lyssnade in den helige ande, vad han hade att säga till dem då. Och utifrån det då som man sammanställt det här till en bok då, som man satt ihop. Och jag tänkte läsa för dagens text då, 7 januari. Överskriften är Den dolda pärlan. Och som lite tjockare text så står det så här: Herre, se till oss i nåd, då vi blickar ut över ett vidsträckt land, så fjärran och dock så nära det seende ögat och den lyssnande örat. Och då talar den helige ande till de här kvinnorna. Säger bara så här: vänta bara. Underbara ting håller på att ske. Darra och bäva. Ty ingen kan oberörd stiga över evighetens tröskel. Jag ger er evigt liv. En underbar gåva. Given för intet. Det liv som varar tiderna igenom. Tyst och stilla kommer Guds rike. Ingen vet när det tränger in i en människas hjärta. Endast av frukterna känner man det. Så lyssna i stillhet. Kanske får ni inte alltid ta emot något budskap, men ge för den skull inte upp att be tillsammans. Något av en andlig verklighet skulle dock uppfylla er. Odla tystnaden, ty i den talar Gud. En tystnad, en stilla susning, båda dera kan, även utan röst eller ens utan ord, förmedla mitt budskap till hjärtat. Varje ord ni yttrar, varje tanke ni tänker, kan bli lik en pärla som ni låter falla ner i det allra innersta och fördolda av en annan människas hjärta. Och se, i nödens stund, kanske hon finner skatten och upptäcker för första gången dess värde. Var inte allt för ivrig att göra saker och ting, utan nöjer med att endast vara. Jag sa ju till mina lärjungar: var fullkomliga och inte gör fullkomliga ting.
Försök att förstå att den enskildes ansträngningar inget förmår. Det är endast min andes verk som betyder något. Låt denna tanke allt mer och mer tränga in i era hjärtan och sinnen. Och det här är väl någonting som vi kan bära med oss, kanske för idag och för året som ligger framför. Att vi inte springer iväg, utan Gud, han talar till oss i det tysta på olika sätt. Vi har olika sätt att höra Guds röst och Guds ord. Och vi har bönen och vi har, som sagt, vi har andra också att tillgå. Så det är en tillgång för varandra. Och Gud får använda oss var och en. Och vi får hjälpa varandra genom det han förmedlar till oss. Det tycker jag är stort. Ja, tack Herre för den här stunden som vi har fått dela tillsammans här. Och det du har talat till oss här. Och tack Herre för de tankar som det väcker här. Och jag ber i Jesu namn att du ska arbeta med oss här. Och du ser Herre vad det är vi behöver kanske fundera lite extra på i våra liv här. Och vi ber verkligen att den helige ande ska vara med och leda oss Herre. Och vi ber för den veckan som ligger framför Herre, att du ska vara med oss här och få använda oss här och visa oss här och hjälpa oss och trösta oss och hjälpa oss att få sprida din kärlek Herre till andra människor Herre. Tack Herre för en fantastisk Gud och far. Amen.